Pirates, yes, they rob I. Sold I to the merchant ships. Minutes after they took I from the bottomless pit. But my hands was made strong by the hands of the Almighty. Be forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? That's all I ever had. Redemption songs. Redemption. Du, det var ju ett tag sedan vi sågs. Det var faktiskt ett jävla tag sedan. Ja, det, det var inte i förrgår. Nej, så det har ju hänt en del och jag tänker att vi ska... Jag har ju med mig det som har hänt sedan vi såg sist, som du inte har sett. Okej. Och du har ju lite några också med dig. Ja, jag tänkte att jag kör ett sånt här flygtema idag. Mm. Så att jag har en SIN på mig. Ja. Och det här är en SIN UTC. Och med ett bandstrap, det vill säga, det kallas ju för det. Och det här enligt då en del som hävdar då att det här är ett gammalt flygarklockarmband som man, för att skydda huden, om det blir brand i planet så skulle metallen inte bli för varm och bränna sönder huden, utan då hade man det som skydd under här. Just det. Och det här är en SIN, och SIN är ett kvalitetsur. De är inte så jäkla dyra, men kanske 20 25 kanske, något sånt där. Och de... jag vet inte om jag... Vad heter han? Kan han heta? Han hette SIN i alla fall. Han var flygare. Han ville ha klockorna att han ville ha samma tydlighet som på flyginstrumenten. Just det. Så det är därför de ser ut så där. Sen har jag... Ska jag fortsätta? Eller ska du hoppa emellan? Ja, jag kan hoppa emellan då. Hoppa emellan då. Det här ska jag såg, det var en snygg där. Det här är jag så väldigt nöjd med. Min första Grand Seiko. Oj. Har du känt på dem någon gång? Nej. Det är ju alltså... det är så jävla kvalle på dem där alltså. Och just den där lilla blåa GMT-visaren där också. Du ser ju... Just det. Grand Seiko. Wow. Ja. Stilig. Jävligt fin alltså, och härlig dressare. Och... Det är en riktig kostymklocka. Mm. Jag har inte så många sådana, så jag är jävligt nöjd med den där. Den där skulle du vara nöjd med. Den var väldigt, väldigt fint skick också. Du köpte en ny? Ja, jag köpte en ny faktiskt. Sen har jag då nästa flyg... flyg. Vi går bakåt, bakifrån då. Mm. Malm är ju ett svenskt klockmärke. Mm. Och de gör... de kan göra lite olika. Du kan beställa och så vidare. Va? Och det här är... Den här togs fram till ett jubileum för en flygdivision, Urban Blå, som är då på F21. Och här har vi då Malm och allt det här. Och det här är då en klocka som är, jag har satt på ett eget band här, som är då ett gummiband för lite kraftigare, som görs av Zulu Diver. Det kan jag verkligen rekommendera. Ja, de är skitkusta. De är kanon. Men är det den här... som luktar vanilj också? Nej. Men den här klockan är då gjord för flottiljen Urban Blå, 60-årsjubileet. Mm. Och då har man gjort den med samma typsnitt på siffrorna som sitter i 35-an, draken. Ja. Och här har du också märket, flottiljmärket där, Urban Blå, på den lilla visaren där. Och man har också de här knapparna på sidan här, är samma form som inblåset, alltså luftintaget på 35 draken. Och här har du då flygvapnets och våran symbol så att säga. Va? Och så har du även då Urban Blås flottiljmärke där. Ja, han är duktig som fan på... Ja, det här är snyggt tycker jag. Ja. Jag har haft en man. Och det här är ju då en... Ja, det här är ju då... Det är safirglas och det är ordning och reda. Men den här kostar ju... Den här, köpt, det här fanns ju bara ett fåtal av. Mm. Men i och med att jag är lite joker på den divisionen. Eller på F21 Luleå. Jag har ju haft kontakt med dem i alla år. Och haft förmånen att flyga lite plan också. Ja. Vilket är få förunnat. Men så att jag har...
Det enda planet jag faktiskt inte har flugit är just draken. Men det finns förhoppning om att kunna göra det nu. För det finns en tvåsits nere på Såtenäs. Vi får se hur det går med det. Ja, jag hoppas men på det. Men nu börjar man bli också lite racklig i kropp och nacke. Med alla jävla diskbrock och skit man har. Va? Men det kan nog pigga upp. Ja, det kan pigga upp. Mm. Det gör det definitivt. Mm. Här har jag hittat på en auktion. Okej. Okay. En gammal oris. Oj, oj, oj. Kronoris heter de. Och den är ju jätte... riktigt fin. Ja, visst är den cool. Den var riktigt fin. Och det är väl 70-tal skulle jag kunna tänka mig. Och det är ett speciellt sånt där alltså. Och jag har fått hjälp av Svante och gänget på Globen där uppe på deras verkstad där och renovera den lite faktiskt. Okej. Okay. För det var lite lös knapp och sådär. Ja. Men nu är jag helt i den där. Den där var stilig. Mm. Sen god. Vad fick du för den här? Det kan jag berätta efteråt. Okej. Okay. För att jag gav ett sånt jävla bra pris. Och då vill jag inte säga det när jag ska sälja den. För det här är ett fynd faktiskt. Det är sällan man gör fynd. Okay. Jag har gjort en riktigt bra affär. Det är svårt att göra fynd med klockan numera. Det är svårt. Ja. Jag tror bara att den här föll under radarn. Jag köpte den på Bukowskis tror jag. Okay. Och jag tror bara att det var att folk bara missade den. För den gick för liksom ingenting. Wow. Vilket är jävligt coolt. Ja. Jag fortsätter på mitt flygtema. Mm. Och då är det så här att de svenska JAS-piloterna hade ju tidigare Breitling Emergency. Som då inne har också en sån här nödsändare. Mm. Men det är inte den jag har tagit. Man har nu gått över till Sjö Sandström i flygvapnet. Och det här är då en... Då har de tagit fram en limited edition. Mm. 100 exemplar av den Sjö Sandström... Oj, pang, tre låda. Av den Sjö Sandström som... den är rätt ball alltså. Ja, den är skitcool. Ja. Som JAS-piloterna har. Mm. Mm. Men då har man gjort den som de har är svart liksom. Men det är titan. Mm. Det är samma färg då som JAS-planet. På boetten här va. Mm. Och sen har du ett kevlarband. Och den här typen av kevlar finns i vissa detaljer på flygdräkten. Mm. Och det är samma sak här. Du har alltså luftintags... och så vidare. Så har du JAS-gripen under här. Om du ser det. Och JAS vet ju inte alla vad det står för. Men det står för jaktattackspan. Mm. Och då är vad som är unikt då. Var unikt. Nu börjar man jobba på 50 generationens flygplan. Men från tredje generationen till fjärde generationens plan var ett stort hopp. Mm. Och det var dels att planen var instabila. Det vill säga de var tvungna att ha en dator som hela tiden kalibrerade. Vilket gjorde att när Viggen gjorde det mesta den kunde, då kunde den flyga så här va. X antal, pressa 7G. JAS-gripen flyger den 8 innanför den ringen. Ja, det är coolt. Och det är en väldig skillnad. Det är första, det är också första planet där människan sätter begränsningen så att säga. Va? Mm. Viggen klarar ju att flyga så här x antal sekunder liksom. Mm. Sen orkar den inte längre. Va? Då måste du reta ut planen för den pallar inte. JAS kan flyga i en cirkel i 13G tills soppan tar slut. Mm. Mm. Men det finns ingen människa som klarar det. Nej, just det. Utan de har satt en begränsning, ett stopp på 9G. Va? Så JAS pressar 9G. Mm. Men håller du 9G för länge, då har planet fattat att den här piloten har tappat det. Så att då rätar planet ut sig själva så att piloten kan just det, vad fan är det någonstans? Just det, vad helvete vi har flög. Ja, roligt. Ja, så är det. Cool. Så att det är lite häftigt. Och det här är då det är 100X och det här är nummer 6 av de 100X'en. Skitsnygg. Ja, den är ball. Mm. Okej, nu kommer du. Nu kommer jag. Jag kommer då fortsätta med ska vi se. Jag kan hålla... Vad la jag den då? Jag la den här. Jag fortsätter på samma tema som du. Inte tema, men samma märke. Ah. Jag vet inte om du såg den här. Den tror jag du inte har sett. Är inte det här klockornas klocka? Och det här är ju... Ja? Det här är med den tavlan. Det är väldigt störande. Var har du fått tag i den här?
Jag lyckades få tag på den på Klocksnack faktiskt. Jag var väldigt snabb. Jag kollade ju väldigt ofta där. Och så helt plötsligt kom den där upp till ett hyggligt pris dessutom. Och då klippte jag den direkt. För de för kommer här, så sällan ut de här. Ja. Och framförallt med orangea tavlan. Precis. Den här klockan som jag ville haft. Det här är egentligen den Sjö Sandström som jag tycker är den absolut ballaste Sjö Sandström. Ja, men det är ju ingen snack om saken. Det är ingen snack om saken. Så att Sjö Sandström borde ju skorpa ihop sig och göra x antal av de här igen. Det borde de faktiskt. Jag tror att det har varit på tapeten, men jag tror att i dagens läge är det så otroligt dyrt att göra dem där. Just när det är liksom både mekaniskt och digitalt. Jag tror att det är väl det ryktet jag har hört för att det ska bli alldeles för dyrt att göra dem där. Ja, men det är jag supernöjd med. Det ska du vara. Du får stoppa i ett batteri i den. Ja, men den går igång när man trycker på den. Jaha. Alltså batteriet i den digitala delen. När du öppnar den så är det ju svart. Så måste man trycka. Ja, just det. Nej, just det. Nu kom den igång. Ja. Ja, helt nöjd. Cool. Väldigt snygg. Kan gå vidare med en. Du som gillar lite militärt och så. Okej. Okay. Det här är ett norskt märke. Som heter Vargen. Vargen? Ja, säljer bara till norska militär. Okay. Och det här är en variant. Eller något som de har tagit fram. För fjälljägarna. För de vid ryska gränsen. Så att det du ser här, om du tittar i själva, så ser du att det är Norge och Ryssland och så är det gränsen. Wow. Jag tycker den är jäkligt cool. Och ja, Vargen är ett coolt namn också. Ja. Men som sagt, de är bra i Norge också på att göra klockor faktiskt. Den har jag haft mycket i sommar. Den är lite sommarfeeling på om man har vitt. Ja, verkligen. Jag gillar ju gummiband. Alltså. Jag är också fan av det. Jag tycker det är jävligt nice. Ja. Grymt! Ja, ska vi se. Har du mer här? Ja, jag har två till. Okej. Okay. Jag har ytterligare ett svenskt märke. Som min kompis Mikael har. Mikael Sandström. Han har ju både Halda och det här märket som heter Epoch. Där har du ju en riktig sköning. Där kan du dyka 1000 meter med. Också en limited edition på 25 stycken. 25? Gummiband och det är sånt som vi gillar. Det är sånt som vi gillar. Mm. Den var också cool. Ja, det är cool. Det är lite kul med den där på kronan också, att det är orange där. Liksom. Ja, det var lite ball. Ja, men det är ju väldigt mycket. Jag tror den kostar typ 14,5 eller någonting. Det är ju jättemycket klocka för pengar. Och då har du en sån här gasventil också. Men jag som aldrig badar är ju onödigt att ta 1000 meter. Men ändå. Nej, det är inte så ofta man är nere på 1000 meter. Nej. Inte längre. Nej, inte längre. Det fanns ju en tid när man var nere och jag röjde där på 900. Ja, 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 ja. Ja, man vet ju aldrig, vet du. Det kan ju liksom, rätt vad det är så är man ju nere där, vet du. For the first time, we are bringing together the most talented and innovative watchmakers from Scandinavia. So mark your calendar and get ready to be inspired by the beauty and functionality of Scandinavian watches. Saturday, 14th of October, Stockholm time. Watches of Scandinavia. Sen kommer en som jag tror du kommer supergilla. Okej, okay. Det blir jag förbannad säkert. Ja, jag tror du kommer bli förbannad. Ja. Det här är du som gillar motorcyklar. Jaha, okej. Okay. Tudors Fast Rider. Oj, Black jävlar, den var ball. Ducati samarbete. Ja, ja. Det är väl det som ligger i fatet då, att det är Ducati. Ja, det ska vara hade det varit Triumph så hade vi kunnat snacka. Ja. Då hade jag nackat ja, det här och gått med klockan. Ja, ja, det var cool. Ja, visst, den är cool. Ja. Den är cool. Mm. Ja, lite svårt för röda. Ja, men det var någonting med den där. Jag kan inte säga heller att jag har, men jag satte på mig den. Men vadå, är det en Tudor? Mm.
väldigt, ja, är den är inte så jätte, den har inte blivit någon populär så där, men nu har den stigit jävligt mycket i pris för att de görs nog inte längre. Nej, nej. Vad heter den, sa du? Black Shield Fast Rider. Black Shield Fast Rider. Ja, passar ju på dig. Ja, ja. Mm. Allt klär, du vet vad. Mm. Ja, den var cool. Ja, men det, är väl, det var väl nog det, ser du. Eller du, ja. Den där tror jag du skulle passa i också. Faktiskt. Fast den som jag... Ja, men det är, den där slår ju allt i hela min samling. Mm. Och det är också för att jag har velat haft den så länge, man gått sukta på den så många år. Och faktiskt också en klocka som en svensk klocka som stiger i värde. Det är inte så ofta man köper klockor. Vad fan har de för indiantryck på? Ja, men det där är, den är ganska coolt. Det är egentligen bara att vara lite så alltså. Man måste bara liksom vara lite hardhänt. Lite hardhänt. Mm. Jag testar den här. Det roliga var också att jag fick med en blå tavla också. Som låg i caset. Oh, det var jävligt schysst. De kostade också en bra slant. Så kan man skifta till, för den blåa är också ganska snygg. Så där ja. Jag tror Rickard hade en sån där till salu i butiken. Man skulle ha 35 för det. Nej, jo. Nu? Ja. Nej, jag vet inte om han hade det nu, men jag har sett att han hade det ganska nyligen. Men den gick nog. Ungefär för den slanten. Ja, den där är faktiskt jävligt cool. Magisk. Då måste jag göra så här. Vad fan ska man... Ja, du vet... Jo, man måste nog fan åka runt hela... Ja, du får åka runt, vet du. Höger här va? Och sen höger borta vid konditorit där och sen... Ja, vi får köra höger här. Här är Kerstin ute. Kerstin ute och Rajtan Titan mitt i natten. Rajtan Titan. Kärran ute och dammar. Då kör vi. Välkomna till dag. Vänta, jävlar, vänta, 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 vänta. Ja, förlåt. Ja, det är lugnt. Så. Nu. Sorry. All right. Då kör vi. Ja. Välkomna till dagens avsnitt. Idag är vi på Erikssons urhandel och jag är här med Maestro. Maestro, sådär, tackar, tackar. Ja. Och vi ska med hjälp av Rickard ska vi välja ut 4 stycken. Vi ska ta en samling helt enkelt. Okay. Du 4 och jag 4. Okej. Okay. Och vi har att välja på här. Ja. Det är som en liten godisbutik. Ja, det får vi lugnt säga. Och eftersom du är gäst. Tackar. Så får du börja. Men dricka kaffe? Ja. Va? Ta lite kaffe och sen börjar du... Nej, men jag börjar. Du börjar välja. Ska jag gå från det här hållet? Du får börja precis var du vill. Ah, och du sen så. Tar vi varannan. Nej, men jag... Och så får vi, ja, så gör vi så. Du ja, men det är spännande. Det är spännande. Okay. Och så får vi lite hjälp av Rickard och berätta om klockorna. Ja, precis. Ja. Jag är ju inte så... Nej, ja, men jag har jag gillar ju klockor, men jag är ju ingen... Mästare. Jag gillar klockor också, ja. Men jag är inte så där nörd så jag kan liksom allt. Jag har ju kompisar som är, de liksom har typ 16-600 och såna här bedömningar och sådär. Ja, visst. Den men det kan Rickard. Ja, Rickard kan det. Mm. Jag börjar... Breitling är ju Breitling. Mm. Och de har börjat göra lite retroklockor. De har backat bandet lite grann. De har varit på glid lite tycker jag, men personligen idag så har jag utgått från ett flygtema. Ja. När det gäller de klockor jag har tagit med. Ja. Men jag börjar med den här. Ja. Och jag kallar den för Premier Etage. Heter kallas den? Datora. Datora. Mm. Har en komplikation i sak där du har månad och dag, kronograf, du har månfas. Exakt. Sen är det ja, datum också såklart. Ja. Men ganska ovanlig uppsättning och uppställning. Precis. Mm. Det påminner mig om min pappas gamla klocka. För han hade någon klocka där man såg månen. Och det tyckte jag var så spännande när jag var liten. Jag ville alltid titta på månen när månen var framme. Mm. Ja, men det är inte så vanligt. Ja, men det var ett jättebra val. Lite det där, 40 det där är ett mycket bra val. Här ligger en sån här. Vill du ha den där? Eller? Den en stund. Hur vill du att jag ska lägga upp den här? Det här ser ja, men lägg den bara hur som helst och så ska vi göra lite snyggt sen så småningom. Ja. Men Rickard fixar det. Ja, så fixar. Att vi, eftersom vi är då i Breitling-skåpet så tänker jag faktiskt också välja en. Men jag
Jag tar en lite mera... Han har mycket sämre smak. Mm. En topp. Jag har ju sämre smak än dig, precis. Men jag tar den här. Alltså, det är ju mycket mer färg. Jag tycker också att det blir lite roligare i Breitling-sortimentet. Och den där finns ju, den görs ju i olika. Jag kör ju en Triumph motorcykel och det här finns också ett samarbete med Triumph. Så att du kan köpa den här klockan med Triumphs logga. Just och då är det, vad heter klockan modellen? Top Time. Top Time. Mm. Och just det där är Mustang. Jag har haft Mustang också, men jag har kvar. Kolla Mustangen under bra. Ja, ja, det där är stiligt. Men jag är ju kronograffan så att det här är den och gillar ju färg. Så att, ja, det är självklart. Ja. Så det blir den här då. Jag lägger den i min lilla låda. Ja. Och sen, ja. Vad... Sen går vi vidare till, då kommer vi till Oris och Tag Heuer. Mm. Och det är så här att jag, ett tips också till alla ni som tittar här. Om ni har någon klocka som är fin, sälj aldrig en klocka. Aldrig! Jag har gjort det två gånger och jag ångrar båda gångerna. Bittert. Mm. Den ena var en Tag Heuer Monaco som jag köpte i New York när på den tiden dollarn stod i, jag tror det var 5,50. Och då köpte jag en Tag Heuer för 20 000 spänn. Och den var en Monaco som hade Gulfmärket. Det har den här också, men den ser lite annorlunda ut. Orange och blått. Som jag sen tyckte att när jag hade känt att jag fick lite ekonomisk ångest så där, som jag får ibland. I och med att man är en frilansande kulturarbetare. Och då sålde jag den och det ångrar jag bittert kan jag säga. Men den här tar jag som nummer två. Bra. Jag ska då inte vara, jag gillar ju Oris och har en Oris som jag är jättenöjd med. Så att jag tar någonting helt annat. Jag skulle vilja ta, det där är väl din egen, den blåa, som jag är sugen på, Sumpan, ja, eller? Ja, det är det. Ja, den skulle jag vilja ta, eftersom jag är från Sumpan och du har gjort ett samarbete med Sjö Sandström. Just, jag kan visa dig, Stefan. Att det här är när du fyllde... 100. 100. Sundbyberg där nere, vet du. Snyggt! Ja, visst du. Snyggt! Så den här borde jag ta, för att jag gillar den så mycket, men... Nej. Jag ska gå in här. Inte slå inte igen de här. Okay. Då startar larmet. Ja, det ser. Jag tycker att de här. Ja, han var på den alltså. Gör fina grejer. Visste det blir så här. Nu vet du. Du tog slå nej, inte igen. Nej, men det är lugnt. Slå igen. Det är lugnt. Ja. Det är lugnt. Närvaro, Jocke. Ja. Men jag blir så exalterad. Så jag vet inte vad jag gör. Här sin yes. UTC. Mm. 105 heter den. 105, ja. Den också här hade jag färg, tänkt välja. Ja, nu får jag göra om. Ja, vi ser. Men vi diggar ju lite orange. Ja, orange är coolt. Mm. Bra, nu är det din tur. Men jag är gäst, kan inte jag få ta... Då ska jag tänka om lite här. Ja, okej, okay. Tänk på nej, jag har löst uppgiften. Mm. Nästa klocka jag väljer... är en Oris. Jag äger ingen Oris. Mm. Och den här är en sån fantastisk retroklocka. Snyggt. Snyggt. Den är så fantastisk nu. Och den är... Är det 39? Nej, 36? Nej, det är nog en, 38? Nej, jag tror till och med att den är 40. Men det nej. Den är inte 40. Den är... Ja, den kanske är mindre än den där. Mindre 40 tror jag som jag har. Din, ja. Som ser ungefär ut. Klockan. Titta, så fin den är. Ja, bra. Nu kommer min trea här. Nu ökar vi lite. Okej. Okay. Nu blir det lite mer adressaktigt. Fattar. Slå till igen. Nu åker ni upp, kolla. Ja, nej, sådär. Ja. Så. Så, det här får nästan Rickard berätta lite om. Vad har jag tagit här? Du hade helt rätt, Joakim. Den är 40. Den är 40. Ja, tänk att jag har rätt någon gång. Jag brukar ofta säga fel i alla avsnitt. Ja. Men igen, för en gångs skull. Du hade rätt. Vad, berätta lite om den här då. En Seamaster Aquaterra. Mm. Small second. Ja.
Också lite grann anspeglingar på hur klockor såg ut innan centrumsekunden kom. Mm. Då var ju small second vedertaget. Aj, så jävla snygg den här. Ja. Så. Och du, den du valde var med stål och med roséguld. Mm. Mm. Är det min tur? Ja, det är din tur. Måste jag berätta att jag hade ju tänkt ta den här silken. Ja, jo, det är klart. Men så jag får snabbt kasta om i huvudet och det är jag ganska kvickt. Ja, det är din sista nu igen. Ja, och det blir en... Men nu är den inlåst. Ja, men en Moonwatch. En Seamaster Moonwatch, ja. Ja, och då finns det ju två varianter. Okej. Okay. En med hesalitglas och en med safirglas. Safirglasen hade jag tagit. A classical one. Fan, nu åkte det upp lite. Men jag tänker att jag inte bara ska ta de allra dyraste. Jag tycker den här har... någonting med den här som jag tycker är roligt. Ja, är ju absolut. De här. De är ju ganska nya, eller hur? Den här färgade till sån. Sidiala är namnet på den. Ja, okej. Okay. Jag tycker de är roliga. En 70-talare. Ja. Så uttryckte jag även fel. Mm. Det här är nog en vattendelare om man gillar det eller inte, tror jag. Nej, men det är lite 70-tal. Lite 70-talstajm. Ja. Okej, det var ju, nu är det upp till er tittare att rösta på antingen Stefans samling eller min samling, och det kan ni göra i kommentarsfältet här nedanför. Och så tackar vi Rickard och Eriksson Urhandel för att vi fick hänga här. Och ja, det är bara att gå hit och köpa alla de här. Köpa samlingen. Stefans samling eller Jocke-samlingen. Ja, alltså jag skulle förvåna mig oerhört om din samling vinner, måste jag säga. När jag tittar, det är fina klockor allihopa. Den där sinnen där är ju... Det var där jag vann. Ja, där, det var, ja, det är möjligen där. Okowazaki dege Ningeko wa mama Ningeko wa dada Nashindu na malisina we Ningeko wa kidege Nashindu na malisina we Ningeko wa kidege.